Jag kör 10 pass i veckan den här perioden och fysiska egenskaper försöker jag höja nu så jag ska den här orka träna riktigt hårt i januari, februari. Att då jag inleder kastträningen. Nu känns det hedrande att jag luntar på listan vem som har fått den genom åren från vad det 1935. Nu ska jag vara fint att få vara en del av denna lista. Jag tävlar alltså i pole dance och sen också i street workout. Jag tycker om att ta hand om kroppen så där ganska mångsidigt. Så att jag tycker om att hålla på med många idrottsgrenar. Så. För att allt jobb som jag har gjort för det här så klart känns det mycket bra att det är någon annan som tycker att vad fint du har gjort. Och just med den här nomineringen, att det är människor som ser vad jag har gjort. Ända sedan jag var liten pojk så har jag alltid varit av den åsikten att man måste träna mycket och träna speciellt på egen hand. Den där känslan av att ha vunnit en match så är nog den bästa känslan som finns egentligen. Att den ger en så mycket motivation och så mycket inspiration inför framtiden, så det är helt otroligt. Det betyder förstås mycket. Ett till stolt ögonblick att bli nominerad. Det är kul att få den här uppskattningen och veta att man ändå har gjort någonting rätt.